Hej och välkommen tillbaka till vår svenska podd. Hör du svenska och tänker, varför förstår jag bara hälften? Ja, det känner jag igen. Svenska går ofta väldigt fort. Jag hör ord men förstår inte allt. Idag visar vi dig hur du kan förstå samtal på svenska bättre, även utan att kunna varje ord. Så stannar du kvar i samtalet och kan hänga med. Kanske känner du som jag. Man vill vara med i samtalet men är rädd att missa något. Jag heter förresten Erik. Jag är glad att få dela mina tips idag. Det är tips som har hjälpt mig mest att förstå riktig svenska. Och jag är Lina. Vi är jätteglada att du lyssnar och lär dig svenska med oss idag. I den här podden pratar vi om vardaglig svenska med riktiga samtal och i lugnt tempo. I det här avsnittet handlar det inte bara om att lyssna. Först hör du korta samtal på svenska, precis som de låter i vardagen. Du behöver inte förstå allt. Det viktiga är bara att du försöker förstå vad det handlar om. Sedan tittar vi tillsammans på vad du har förstått. Vi pratar om innebörden, inte om varje enskilt ord. Och sedan ger vi dig tips för att lyssna ännu bättre nästa gång. Tips som hjälper dig att vara lugn och inte tappa tråden. Så kan du testa och förbättra din hörförståelse direkt. Allt steg för steg och utan press. Uppgifterna är korta och passar bra i vardagen. Du kan göra dem enkelt, oavsett var du är. Så lyssna, var avslappnad och testa. Erik, jag vill fråga dig något. Gärna. När lyssnade du senast på svenska och förstod inte allt, men ändå innebörden? Ärligt talat händer det mig ganska ofta, även idag. Verkligen? Jag trodde det inte hände dig längre. Jo då. För bara några dagar sedan pratade jag med någon som talade jättesnabbt. Och kunde du hänga med? Inte varje ord, men jag visste exakt vad det handlade om. Det känner jag också igen. Men efteråt är jag ofta missnöjd. Varför då? Jag tänker, jag förstod mycket inte, alltså var det dåligt. Många som lär sig tänker så, även jag förr. Verkligen, det förvånar mig. Ja, jag var ofta väldigt sträng mot mig själv. Det är jag också. Jag lyssnar, men mitt huvud är spänt. Just det gör lyssnandet svårare. Jag märker då hur min hjärna plötsligt stänger av. Stress blockerar hörförståelsen mycket. Vad hjälpte dig? Att förstå att lyssna inte är ett prov, utan en process. Man samlar intryck, inte perfekta svar. Så är det okej att inte förstå ord. Ja, det är helt normalt och hör till lärandet. Det tar bort mycket press för mig nu. Och just det hjälper att lyssna bättre. Jag tror många lyssnare känner likadant just nu. Då låt oss nu prata om varför hörförståelsen är så viktig. Ja, gärna. Jag märker när jag lär mig svenska att lyssnandet är mitt största problem. Läsa går bra, skriva lite grann. Men när jag lyssnar känner jag mig ofta vilse. Så är det för många. Och det intressanta är, egentligen vet vi alla hur man lär sig ett språk genom att lyssna. Hur menar du? Titta på barn. Ett barn förstår inte ett enda ord i början. Ändå lyssnar det varje dag. Sant. Barn lyssnar på allt. Precis. De hör samtal, röster, känslor, situationer. De försöker inte förstå varje ord. De översätter inte heller något. Just det. De lyssnar bara
om och om igen. Och hjärnan lär sig långsamt vad som är viktigt. Det betyder att de lyssnar på innebörden, inte på orden. Precis. Och det är en stor skillnad mot vuxna. Vuxna vill ofta kontrollera allt direkt. Ja. Många tänker, om jag inte förstår ett ord är allt kört. Det känner jag väl igen. Då stänger jag av inuti. Och där ligger problemet. När du lyssnar handlar det inte om att vara perfekt, utan om att samla information. Som ett barn. Det är faktiskt en fin tanke. Ja. När du hör svenska lär sig din hjärna även när du inte märker det. Även om jag är trött eller distraherad. Ja, till en viss gräns. Hjärnan jobbar i bakgrunden. Då är lyssnande inte bara förståelse utan träning. Precis. Varje lyssningsstund tränar ditt öra för svenska. Det förklarar varför jag ibland förstår mer efter några veckor. Precis. Det är ingen slump. Men vi lär oss idag annorlunda än barn. Sant. Men vi kan lära oss något av dem. Till exempel, Lyssna mer. Kontrollera mindre. Mer tålamod. Mindre press. och acceptera att man inte förstår allt. Precis. Barn är inte rädda för att inte förstå. Vuxna däremot. Ja. Och den rädslan stoppar ofta lärandet. Alltså bör vi lära oss att lyssna som barn. Nu kommer en viktig skillnad som många inte känner. Skillnaden mellan att höra och att lyssna. Ja, det tycker jag är spännande. Vi hör mycket varje dag, men riktig lyssning är något annat, särskilt på svenska. Precis. Att höra sker ofta automatiskt. Att lyssna betyder att vara aktiv och följa samtalet. Jag märker ofta att jag hör ord men stänger av inuti. Det sker snabbt, särskilt när man är trött eller distraherad. Då tappar jag tråden och vet inte längre vad det handlade om. Aktivt lyssnande hjälper just här. Du lyssnar på ämnet och de viktigaste orden. Alltså inte kontrollera varje ord. Precis. Det handlar om sammanhanget Det känns lugnare. och det ligger närmare riktiga samtal. Ändå tycker jag att lyssna på svenska är jobbigt. Så känner många, särskilt på grund av tempo och accent. Ja, infödda talar ofta väldigt snabbt. Det stämmer. Men ditt öra vänjer sig med tiden. Så det är normalt att det är svårt i början. Det är helt normalt. Dessutom kommer ofta vardagsspråk och uttryck. Ja, just det gör det svårt för mig. Jag hör en mening men ordagrant blir den ologisk. Precis. Många saker kan man inte förstå ord för ord. Och sedan tillkommer ljud runt om. Ja, till exempel på ett café, på tåget eller ute på gatan. Jag märker då hur jag snabbt tappar tråden. Allt detta gör lyssnandet jobbigare, särskilt i början. Ärligt talat låter det inte så motiverande. Det förstår jag. Men det fina är, man kan träna det. Det är skönt att höra, för att jag behöver verkligen strategier. En enkel strategi är att börja med långsam och tydlig svenska. Alltså inte direkt nyheter eller snabba samtal. Precis. Till exempel poddar eller ljudböcker för nybörjare. De ger mig mer trygghet, har jag märkt. Ja, för då vänjer man sig vid ljudet. Och hur ser du på undertexter? Många tror att undertexter är fusk. Det stämmer inte. Det lugnar mig. Undertexter är ett verktyg. Man måste bara använda dem rätt.
Till exempel först titta med undertexter. Precis. Helst med svenska undertexter. Och senare försöker man lyssna utan dem. Ja. Eller så sätter man på dem bara ibland. Det känns realistiskt. En annan viktig punkt är upprepning. Det känner jag igen. Vid andra lyssningen förstår jag ofta mycket mer. Precis. Din hjärna känner redan innehållet. Då kan jag fokusera bättre på detaljer. Rätt. Och en annan sak. Nyckelord. Alltså ord som visar ämnet. Ja. Du behöver inte höra allt, bara det viktiga. Det tar bort mycket press. Och poddar är perfekta för det. För man kan lyssna överallt. Just det. När du städar, på bussen eller på en promenad. Då känns det inte som vanlig plugg. Och just så lär man sig ofta bäst. Okej, jag märker nu att det finns sätt att förbättra mitt lyssnande. Det känns redan lättare. Det är precis poängen. Steg för steg och utan stress. Ljudböcker har också hjälpt mig mycket. Ja, ljudböcker är ett väldigt bra val. Särskilt i början. Jag har märkt att jag följer berättelsen bättre. Precis. Du hör inte bara ord, utan ett sammanhang. Och uppläsaren talar ofta lugnt och tydligt. Därför förstår jag lättare vad det handlar om. Rätt. Börja med enkla ljudböcker och välj svårare senare. Och om man hellre tittar på något för underhållning. Då passar serier och filmer på svenska mycket bra. Ärligt talat förstår jag där ibland nästan ingenting. Det är helt normalt. Jag var likadan förr. Det lugnar mig. Viktigt är att börja med serier där språket är ganska enkelt. Och sedan öka långsamt. Precis. Och undertexter är helt okej i början. Det trodde jag inte förr. Många tror det. Men undertexter är ett hjälpmedel. De hjälper mig att förstå sammanhanget. Rätt. Med tiden kan du stänga av dem oftare. Då lyssnar jag mer på det talade. Exakt. Nu vill jag visa några övningar du kan göra själv. Toppen! Jag gillar saker jag kan testa direkt. En mycket effektiv övning är att härma direkt. Det har jag hört om, men aldrig gjort riktigt. Du hör en mening och säger den kort efter. Inte perfekt alltså, bara hänga på. Precis. Det handlar om ljud, rytm och känsla för språket. Det hjälper säkert också när man talar. Ja, mycket. En annan övning är diktamen. Det låter redan lite jobbigare. Det stämmer. Just därför hjälper den mycket. Man ser var man måste lyssna noggrannare. Ja. Bäst med korta texter och utan stress. Okej, nu känns allt väldigt tydligt. Innan vi går vidare vill jag veta en sak. Jag också. Vi pratar mycket här, men ni lyssnar. Precis. Och vi undrar ofta, hjälper detta er verkligen? Känner ni er lite säkrare med svensklyssning efter ett sådant avsnitt? Eller tänker ni, det var intressant men jag behöver något annat? Båda är helt okej. Vi vill göra podden så att den verkligen hjälper er i vardagen. Därför är er feedback mycket viktig för oss. Kanske gillar ni det lugna upplägget? Eller så vill ni ha fler exempel från samtal. Eller mer tid för ett enda ämne? Skriv gärna vad som hjälper er och vad vi kan förbättra. Vi vill också veta vad ni jobbar med just nu. Är det att lyssna i samtal? Eller att förstå serier och filmer? Kanske vill ni bara känna er säkrare när någon pratar snabbt? Berätta det för oss. Så kan vi bättre förstå vad ni behöver. Vi har också tänkt att ge er något extra att öva med. Till exempel en liten pdf
att öva med. Med en kort sammanfattning och enkla uppgifter. Eller lyssningsuppgifter som ni gör i er egen takt. Men vi vill inte göra något ni inte behöver. Därför vill vi ha er åsikt. Vad skulle hjälpa er mest? Ett pdf att läsa i efterhand. Eller uppgifter att lyssna på och göra med? Kanske en blandning av båda. Skriv gärna det. Vi tar era idéer på allvar. Och om ni gillade det här avsnittet, visa det gärna. En like hjälper oss att se vilka ämnen som intresserar er. Och om ni prenumererar är ni med i nästa avsnitt igen. Vi gör podden inte för perfektion. Utan för riktig svenska i verkliga livet. Tack för att ni tar er tid. Nu går vi vidare till nästa del. Nu vill jag ge er ett av mina viktigaste tips för hörförståelse. Jag tror jag vet vad du menar. Att tala hjälper när man lyssnar, eller hur? Precis. Och jag gillar att du redan känner till det. Ja, jag har märkt det själv. När jag har sagt meningar, ofta förstår jag dem senare snabbare. Det är en väldigt viktig punkt. Ditt öra känner igen kända strukturer. Till exempel med verb. Om jag ofta säger jag går, du går, vi går, hör jag formerna lättare. Exakt. Det är verbböjning, men lärd praktiskt. Utan grammatikbok. Ja. Genom att använda, inte genom att plugga utantill. Förr trodde jag att jag först måste lyssna bra innan jag talar. Det tror många. Men i verkligheten hjälper talet lyssnandet. För att man vet hur en mening känns. Precis. Din hjärna känner rytmen, strukturen, verbformen. Jag märker också att snabba samtal skrämmer mig mindre när jag pratar mycket. Det är logiskt. Din hjärna behöver översätta mindre. Och tänka mindre. Just det. Lyssnandet blir mer automatiskt. Även om man gör fel. Ja, just då. Fel visar att du lär dig aktivt. Det tycker jag är viktigt. Många är rädda för fel. Men fel är inget problem. Att inte tala är det större problemet. Jag pratar ofta högt med mig själv. Det är en mycket bra metod. Korta meningar, vardagsspråk. Det räcker. Du tränar öra och mun samtidigt. Då är tal och lyssning egentligen ett team. Precis. De jobbar ihop. Det motiverar mig att fortsätta tala, även om det inte är perfekt. Och just det för dig mest framåt i hörförståelsen. Det finns ett till väldigt enkelt tips som man kan använda varje dag. Menar du att höra något och direkt säga efter? Ja. Det fungerar särskilt bra med korta meningar. Det gör jag ibland automatiskt. Till exempel när jag hör något på radion. Det är perfekt. Du hör en mening och säger den tyst eller högt efter. Även om jag inte har förstått allt. Ja, det handlar inte om att förstå allt. Utan om att ta över ljudet. Precis. Ditt öra och din mun arbetar tillsammans. Jag märker att jag minns meningar bättre så. Det är effekten. Du tränar lyssnandet aktivt. Och det går överallt. Ja. På tåget, på promenaden eller hemma. Till exempel en mening från en podd. Eller från en serie. Eller en video. Då upprepar jag bara vad jag hört. Just det. Utan paus. Utan att tänka. Det känns nästan som ett spel. Och just det hjälper. Lärande utan press. Då blir lyssnandet inte längre passivt. Rätt. Du är aktiv. Jag tycker det är väldigt praktiskt i vardagen.
Och just därför är det så effektivt för hörförståelsen. Okej, det ska jag göra idag. Bra. Några meningar räcker helt. Nu pratar vi om att lyssna i verkliga livet. Det skrämmer mig ärligt talat mest. Det känner många. Men det är också väldigt värdefullt. För man måste reagera snabbt. Ja, man lyssnar och svarar nästan samtidigt. Och om jag inte förstår något. Då får du fråga. Verkligen? Ja. Du kan lugnt säga, ursäkta, kan du upprepa det? Eller vad betyder det? Precis. Det är helt okej. Och det visar att jag är intresserad. Rätt. Att lyssna betyder också att vara aktiv del av samtalet. Så jag ska inte gömma mig för riktiga samtal. Nej. Riktiga situationer är svåra, men mycket hjälpsamma. Ju oftare du vågar, desto säkrare blir du. Innan vi går vidare vill jag kort titta med er var vi står. Vi har hört många idéer idag och det är viktigt att ordna dem. Då märker ni, det är inget kaos, det är en struktur. En första viktig punkt var, det är normalt att inte förstå allt. Vid hörförståelse betyder oförståelse inte att ni gör fel. Det är en naturlig del av lärandet. Jag tycker det är viktigt att säga, för många elever skäms för det. Men det är egentligen ett tecken på att man jobbar med riktig svenska. Precis. Den andra punkten var, lyssnande är inget prov. Ingen bedömer er. När ni lyssnar handlar det inte om att förstå allt rätt, utan om att fånga meningen. Det är verkligen ett nytt perspektiv för mig. Förr tänkte jag ofta att jag måste förstå varje ord, annars är lyssningen värdelös. Och just den tanken blockerar många. Den tredje punkten var vår blick på barn. Barn lyssnar utan press, utan översättning och utan rädsla. Jag tycker det är spännande att barn har mycket tålamod. De hör samma saker om och om igen utan att bli frustrerade. Ja, och det kan vi lära av. Mer upprepning, mindre bedömning. Den fjärde punkten var tal hjälper lyssning. Det tycker jag är extra viktigt. Många skiljer dessa två saker, men de hör ihop. Precis. När ni talar lär ni er strukturer, verbformer och typiska meningar. Sen känner ni igen dem snabbare när ni lyssnar. Och man känner sig säkrare i samtal eftersom mycket låter bekant. Rätt. Om ni sammanfattar dessa 4 punkter ser ni. Hörförståelse är inget enskilt trick utan en process. Ett samspel av tålamod, övning och rätt inställning. För mig känns det nu mer realistiskt. Inte perfekt, men möjligt. Det är målet. Ni behöver inte tvinga fram något. Lyssnar ni så här känns nästa del redan lättare. Nu kommer en liten miniutmaning för er. Ingen fara, den är enkel och tar bara en kort stund. Lyssna snart på en kort text från mig. Du behöver inte förstå varje ord. Viktigt är bara en fråga. Vad handlar det om? Så stanna inte, spola inte tillbaka. Precis. Bara lyssna. Okej, Erik, berätta. Idag var en helt vanlig dag för mig. Jag steg upp på morgonen, gjorde en kaffe och tittade snabbt ut genom fönstret. Sedan åkte jag till jobbet. Det var mycket att göra, men jag hade bra samtal. På lunchrasten tog jag en kort promenad. Det gjorde mig gott. På eftermiddagen var jag lite trött, men jag blev klar med mina uppgifter. Nu är jag glad att vara här och öva svenska med er. Okej, kort paus. Nu kommer den viktiga frågan till er. Vad handlade det om? Tänk en stund. Handlade det om en stressig dag?
eller om en vanlig vardag. Om arbete, pauser och trötthet. Precis. Om ni såg det så lyssnade ni redan mycket bra. Även om ni inte förstod varje ord. Det är poängen med den här övningen. Hörförståelse betyder inte att förstå allt. Utan att förstå meningen. Nu gör vi en andra miniutmaning. Den här gången berättar jag något. Precis. Bara lyssna. Du behöver återigen inte förstå varje ord. Viktigt är bara, vad handlar det om? Så snälla, stoppa inte och spola inte tillbaka. Bara lyssna och var lugn. Okej, då kör vi. Idag märkte jag att jag var lite trött. Jag gick och lade mig sent och hade inte mycket energi på morgonen. Ändå gick jag till jobbet och försökte vara lugn. På rasten drack jag te och andades djupt en stund. Det hjälpte mig. På eftermiddagen mådde jag bättre och kunde koncentrera mig igen. Nu är jag glad att dagen snart är slut. Kort paus. Nu kommer åter den viktiga frågan till er. Vad handlade det om? Handlade det om en stressig dag? Eller om trötthet och pauser? Om arbete och ny energi? Om ni såg det så lyssnade ni bra. Även om några ord saknades? Det är precis vad denna övning handlar om. Hörförståelse betyder att förstå meningen. Inte varje detalj. Om ni vill kan ni nu säga en mening för er själva. Till exempel, Lina berättar om en trött dag. Eller, det handlar om arbete, pauser och ny energi. En enkel mening räcker helt. Det är er andra miniutmaning. Ni ser. Ni förstår mer än ni tror. Och just det ger trygghet när ni lyssnar på svenska. Därmed går vi sakta mot slutet av detta avsnitt. Tack för att ni tog er tid och lyssnade på svenska med oss idag. Vi hoppas att ni märker att hörförståelsen blir bättre steg för steg. Och att ni inte måste förstå allt för att få meningen. Om ni känner er lite tryggare med lyssnandet är avsnittet en framgång. Fortsätt gärna prova miniutmaningarna i vardagen. I en podd, i en video eller i ett riktigt samtal. Och kom ihåg, lyssna är träning, inget prov. Om ni gillade avsnittet blir vi glada om ni prenumererar på podden. Då missar ni inga nya avsnitt. Ni kan också gärna lämna en kommentar. Till exempel vad som är svårast för er när ni lyssnar på svenska. Eller vilket ämne ni önskar till nästa avsnitt. Vi läser era kommentarer och tar med dem i vår planering. Tack för att ni är en del av denna lärgemenskap. Vi blir glada om ni är med nästa gång igen. Till dess, lyssna vidare på svenska. Och var avslappnade under tiden. Vi hörs snart. Hej då!